Joppa! Joppa! Du var inte där. Vad sa du? Jag var inne och plockade blodbär. Ja, men jag var tvungen att prata Mölle också. Vad sa du? Jag ville veta vad som hände med käket. Vad därför? Jag var inte och pratade Mölle. Ja, fixar det nu så vi får käk. Fixar du själv? Det är du matansvarig. Nej, men kom inte här med någon jävla attityd. Ingen attityd. Nej. Jag har bara ditt jobb. Var tyst då. Gör ditt jobb. Bara var tyst då. Gör ditt jobb så jag är tyst. Det som jag har sagt från dag ett sedan jag kom hit. Gustav är schizofren. Han är två olika personer. Ena dagen är han snäll, nästa dag får han utbrott, slår på saker, kallar saker för könsord och det ena och det andra. Gör ditt jobb så blir det ingen attityd. Jag gör mitt jobb. Var är maten då? Men du, stod någon gnällde på dig igår när du sov bort halva dagen. Men gjorde jag ändå mitt jobb eller? Men ändå. Gjorde jag mitt jobb? Så tyst. Jag gjorde mitt jobb. Tyst. Jag gjorde mitt jobb. Det är klart, vi är som olja och vatten, jag och Stella, och vi går inte ihop. Och det vet jag. Men sen, det betyder inte att jag kommer gå på äggskal bara för att hon har gjort fel. Jag kommer inte skita i att säga till henne. Men gör någon nytta med den fucking kakhålet, kvinna! Stäng skiten! Nej. Gör ett fucking jobb! Gör ett jobb! Gör ett jobb! Jag har inget jobb att göra för det är klart! Hej då, gumman! Hej då! Pajas! Idiotjävel! Du är så fucking jävla pinsam! Om han är så jävla...